I år, 2023, fyller EUs inre marknad 30 år. Den inre marknaden grundades 1993 i samband med Maastricht-fördraget. EUs inre marknad är i mångt och mycket kärnan i EU-samarbetet. Den bygger på de fyra friheterna, fri rörlighet av varor, tjänster, kapital och personer mellan EUs medlemsstater. Fri konkurrens är att i princip vem som helst på den inre marknaden ska kunna starta ett företag och helt enkelt vara verksam på den inre marknaden. Sedan tidernas begynnelse så har EUs konkurrenspolitik byggt på tanken om att en fri konkurrens ska råda som är sund i bemärkelsen att ingen sysslar med olagligheter, fusk, kartellbildningar, olovliga statsstöd och så vidare. Men på senare tiden har ett lite alternativt synsätt på sund konkurrens vuxit fram. Och det är då sund konkurrens i termer av en jämlik spelplan, vilket på engelska brukar kallas för level playing field. Och det här synsättet ser på den sunda konkurrensen som att man ska i princip kunna reglera marknaden så att förhållandena är så rättvisa som möjligt. Och genom det här synsättet så blir den sunda konkurrensen och konkurrenspolitiken ett verktyg för att försöka uppnå andra politiska målsättningar. Vi har kollat på det här i en studie. Tillsammans med Nils Karlsson och Carl Dahlbard har vi gjort en empirisk undersökning där vi har kartlagt 14 000 officiella EU-dokument mellan 1970 och 2020. De här dokumenten innefattar allt från förordningar till propositioner och motioner, briefing papers, white papers och så vidare. Och vad vi har gjort är att vi har försökt titta på frekvensen av olika begrepp som kan kopplas till de här två olika tolkningarna av sund konkurrens. För att helt enkelt försöka se utifall det finns en trend och ett skifte i vad EU menar när EU pratar om sund konkurrens. Utvecklingen de senaste åren går i allt större grad mot en syn på konkurrenspolitiken och sund konkurrens i termer av jämlik spelplan. Vi ser att i princip sedan år 2000 så har samtliga EUs institutioner i explosionsartad maner pratat om sund konkurrens i termer av jämlik spelplan. Det finns ett skifte. Upp till ungefär 2000-talet så var det sund konkurrens i termer av den här fria konkurrensen, fritt från olovligheter och fusk till att ha blivit den här level playing field, försök att reglera marknaden, den typen av perspektiv. Och det har vuxit sedan 2000-talet ganska explosionsartat. Det finns en rad olika förklaringsfaktorer och att säga att det är en enskild faktor som har varit mest drivande tror jag är svårt att säga. Men vi ser att sedan 1993 med Maastricht-fördraget så har det kommit en rad olika skeenden i europeisk och i EU-historia som helt enkelt har spett på den här utvecklingen. Det är allt från etablerandet av valutaunionen och euron till östutvidgningen. Under 2010-talet så har till exempel frågor om rörande Kina och konkurrensen med Kina, men också klimatmål och sociala målsättningar blivit allt viktigare. Och det är alla faktorer som på ett eller annat sätt är direkt kopplade till konkurrenspolitiken. Kina och Kinas roll för EUs inre marknad har blivit viktig, speciellt såg vi det under corona, men även innan dess. Kina har i snabb takt vuxit fram som en världsekonomi helt enkelt, ett enormt land och en enorm aktör. För många europeiska företag så har man varit osäker på huruvida tidigare produktion som man kanske har haft i Kina och delar av sina egna värdekedjor som är beroende av Kina, hur de helt enkelt kommer att påverkas av att Kina har blivit en så stor aktör. Vilket också har fött en diskurs inom EU om vad man kallar för strategisk autonomi, vilket är väldigt ett fint begrepp för att eventuellt återta delar av värdekedjorna tillbaka till Europa.
risken med det här skiftet i hur man ser på EUs konkurrenspolitik överlag och just vad gäller sund konkurrens är ju att dels så kommer konkurrenspolitiken i mycket större utsträckning att bli ett verktyg för att försöka uppnå andra politiska målsättningar. Och det kommer ju med en risk för ökad centralisering av beslut till EU-nivå. Men det kommer ju också förstås med en risk för att innovationskraften och konkurrenskraften på den inre marknaden hämmas, och i slutändan så missgynnar det ju konsumenten. Det finns en ganska stor risk med att när man börjar tumma på konkurrenspolitiken och gå bort från det här, vad det i princip handlar om att låta företag helt enkelt dela på den inre marknaden till att försöka göra större marknadskorrigeringar. Det finns en ganska stor risk då att vi ser en minskad innovationsförmåga, minskad konkurrenskraft och i slutändan att det hämmar konsumenten. Jag skulle önska att konkurrenspolitiken överlag skulle få betydligt mer utrymme i diskussionen och i debatten. Den är väldigt viktig, den är väldigt central för den inre marknaden förstås, och den påverkar oss alla. Men jag skulle också vilja säga att de politiska partierna skulle försöka ta fram lite mer visionära program om vilken typ av EU vi vill ha. Till saken hör att i alla fall jag upplever att man inte riktigt vet vad de politiska partierna vill med EU. Och det vore uppfriskande att se till exempel vårt EU 2030, sådana program tas fram av de politiska partierna i Sverige. Det här är en utveckling som drivs från vill jag hävda alla håll inom på det politiska spektrumet. Det finns inget enskilt parti som sticker ut. Och det verkar vara på sätt och vis lite endemiskt för EU att, ja, sedan Maastrichtfördraget så ser vi betydligt mera beslut centraliseras och föras upp på EU-nivå.